Den här videon är sponsrad av... Hej och välkomna till den här senaste videon från Flimmer. Jag funderade lite grann på det här med spoilers, så att jag tänkte jag skulle prata lite grann om spoilers. Någonstans runt 1998 så skrevs det en artikel på internet om hur dumma utländska titlar på amerikanska filmer kunde vara. Den här listan den kopierades och sen la folk till saker och dra ifrån saker. Och ibland så la man till rena lögner på den här listan. Och trots att många titlar som till slut var på den här listan var helt uppenbart falska och påhittade så... Det går ju inte att stoppa internet, så att du ser säkert den här listan kopieras vidare än idag. Någonstans runt 2012, troligen tidigare, så var det någon som lade till den kinesiska titeln på Sjätte sinnet. En titel som avslöjar hela filmens stora twist. Och att kineserna skulle ha gjort någonting sånt är ju förstås totalt vansinne. Vilket gör att människors rimlighetsbedömning helt kopplar ifrån och lögnen fortsätter att leva ett helt odödligt liv. Det är i princip omöjligt att ta reda på exakt var den här falska titeln dök upp och när. Det tidigaste omnämnandet av den här kinesiska falska titeln som jag hittar från sajten lacuna.com som postades den 7 mars 2012. Men gissningsvis så är det väl kopierat från någon äldre sida som inte längre finns kvar på nätet. Därför är det ju numera så pass svårt att bevisa att det här är lögn att det är nästan inte någon idé överhuvudtaget. Jag är helt övertygad om att lögnens fortsatta leverne inte alls beror på att man tycker någonting speciellt om kineser, utan att man gör det absolut mest förbjudna. Man spoilar filmen. Det finns fortfarande folk som inte har sett Sjätte sinnet. Det finns folk som inte vet twisten. Trots det är det fortfarande liksom förbjudet att spoila den. Är det någonsin okej att spoila en film? Och här på Flimmer så spoilar vi ju filmer lite hip som happ sådär, och även när jag har skrivit seriösa recensioner så har det ju hänt att jag har spoilat saker. Men om jag till exempel vill vara säker på att du inte ser någonting som är riktigt, riktigt dåligt, så kan jag ju drista mig till att spoila den så att du slipper. Men det kanske är taskigt, men det funkar ganska bra. Som recensent kan det också vara lite lurigt att recensera någonting som är en uppföljare till någonting eller en senare säsong i en tv-serie. Hur ska jag kunna recensera Avengers Endgame utan att spoila filmen före och berätta att... Hur ska jag kunna berätta om säsong 10 av Roseanne utan att berätta att... Ja, det kan man ju för sig säga rakt ut eftersom Roseanne är ett rassesvin som bara kan dra åt helvete. Det spelar ju ingen större roll om man spoilar en film i en skräckfilms-franchise. Liksom, i slutet så dödar man Jason, eller Michael Myers, eller Freddy Krueger. Och sen vips, sen tillbaka i nästa film igen. Ja, utom i Fredag den 13 del... Men man kan göra som de gjorde i Hot Shots 2 också, stoppa in en spoiler mitt i sluttexterna. Ibland är det ju svårt att ens prata om en film utan att prata om slutet. Som Sjätte sinnet till exempel. Räknar du ut slutet eller blev du överraskad? Men har du ens sett filmen? Man måste ju liksom fråga först. Fast alla har sett den. Utom en del. Sen har man ju filmerna som har en usel twist på slutet. Som The Village till exempel. Åh nej, det visar sig att... Gud så jävla dumt. Åh... Man måste ju ändå fråga först, har du sett den? Men det är lite gränsfall va? Spelar det verkligen så stor roll att jag spoilar den för någon som inte har sett den? För att den är ju så jävla dålig. Och sen har man filmerna som är så jävla bra ända fram till slutet som förstör alltihopa. Som Identity med John Cusack. När det visar sig i slutet att... Men den är lite okej ändå, eftersom det är ändå en slags...
Värre blir det med filmer som Jakobs Inferno, där... Häromdagen så såg jag en film som heter Come True som skulle föreställa vara en skräckfilm. Men den var så jävla seg och utdragen och allt annat än läskig. Och i slutet så visade det sig att... Men det är ju bara min åsikt. Du kanske tycker de här filmerna är toppenbra. Du kanske vill se dem ändå och skaffa dig en egen åsikt. Och det är helt okej. Och med en ny film som Come True så kan jag ju inte täcka upp det med att den är så pass gammal att du borde ha sett den vid det här laget. Jag menar, Casablanca är ju över 70 år gammal och jag har ju fortfarande inte sett den. Så vad är okej att spoila då? Ingenting egentligen. Man är ju alltid lite taskig vad det än är för någonting. Men någon jävla gång ska man väl ändå få ställa sig på torget och skrika rakt ut. Bruce Willis är ett spöke! För övrigt är den äkta kinesiska titeln på filmen Ghost Eye.